Angi komplement händelsen till högs en sexa vid fem tärningskast. Högs en sexa. Så har vi sannolikheten att högs en sexa. Det betyder den här, det är exakt samma att säga utan sexa eller en sexa. Så komplementhändelse på den, komplementhändelse, jag gör så här, sannolikheten att det är minst två sexor vid fem tärningskast då. Ska vi ta B. Högst poängsumman 8 vid kast med två tärningar. Det högs igen. Så högst 8. Summan 8. 8. Det betyder så här. Summan 8 eller mindre. Och då poänghändelse på den betyder att du har minst 9. Summan 9. Summan 9. Vi tittar på C. Att två tärningar visar olika då de kastas. Så betyder visar olika. Komplementhändelse på den visar lika. Så